Allora, group Annabelle. New player, false trail, report player. Ja. Har du något uppdrag eller hur ser det ut? All units, we have rioters overrunning the precinct. Drop everything and get your asses back here. Vad är på ögonbyxor nu kanske det vädret så håller. Noll intel, map, fair way point. Jag har en uppdrag som heter Precinct Siege. Ja, nu kom det. Det var anrop på det. Ska vi gå? Ja. Nu springer folk. Ja, men de fjantar sig. Ja, det. Fjortis. Hey, don't walk away. Oh, hurry after that. Warning. Now we're exiting the safe area. Känner jag rösten eller? Var det den som pratar? Nej. Garrus. Mass Effect Garrus. Ja. No. Jag vill inte prata någon mer. Tänk om du kommer att göra mer. Ska vi se. Ja, där nu är det någon bil här uppe. I luften som svävar. Ja, det är high-tech vet du. Ja, det var det. Snabb spint. Ja, du hoppar ju över de två utbildnings... Jag såg dem, okej? Jag vet att du har dem. Ja, jag fick hoppa allting. Vet du hur man tar skydd då? Mellanslag. Ja, det går ju. Kan du... Om du siktar någonstans och håll ner mellanslag, då kan du springa så här. Du okej? Ja, kanske inte fun. Var det bara pistol eller? Va? Ja, den la jag på soffan. Vänta, Sim. Jajamän. Har du sprungit långt i förväg nu? Nej. Ja, där uppe var det. Så nu siktar jag. Och så mellanslag. Nej. Håll in mellanslag. Sikta. Ja. Du behöver inte sikta med pistolen. Utan se bara när det blir så här mellanslagsmärkning. Till exempel om du går och tar skydd där. Okej, okay, ja. Sikta mot brandbilen med liksom att du ser när mellanslags. Nej. Ser att ja, jag tror det var på. Ja. Jag tror du menar han kunde sikta på håll och gå dit. Kan du? Men du behöver inte sikta med pistolen. Kolla här nu. Nej, jag trodde det. Jo, nej men jag trodde. Ja, nej, det har jag lärt mig i alla fall. You hold it up okay? Har du bara pistol eller? Nej. Nej då.
Ja, det känner jag igen från demo. Köra. Find agents and set difficulty. Är det någonting som ska ändra nu eller? Ja, det var första gången. Jag har inte spelat så långt förut. Quick matchmaking. Okej, okay, men... Agent, get that precinct back under control. Ja, det är jag. If that precinct goes, we lose Brooklyn. Hostiles incoming. Jag går upp på taket. Hur det? Om det går. Bra. Oh, to give up. Jag vill inte ta någon första hjälpen själv. Där då? Jag är också på taket. Det är två gubbar som står och skjuter. Det inte så mycket likvar du heller ser. Ja. Jag kan krypa i alla fall. Krypa bort så inte ska åt in. Jag har blackoutat. Jag ligger alldeles överskydd i alla fall. Jag har 16 sekunder på mig att bli återupplivad. Jag är på väg. 9, 8, 7, 6, 5. Nu dog jag. Kört, nu får ju Brooklyn nu. Jaha. Upp på taket. Lever du? Brooklyn Dispatch, this is Division Command. We've got an agent coming to assist in the 84th, but all entrances are blockaded. Division, that's the best news I've had all month. Try the parking garage in the back. Got that agent? That's your in. Go get him. Kan man gå över gubbarna och plocka upp grejer, eller? Ja, det ska finnas... Nej, ibland så är det grejer där. Ibland inte. Mm. Ja. Jag tog upp en flashbang. Jag har ingen första hjälpen kvar. Mm. Nu är det open, nu ska vi se. Nu fick jag... Jag vet inte om jag fick något. Men det är MP5. Jo. Alert. Additional hostiles inbound. Doesn't matter how many there are.
pistolen funkar ju bättre. Jag har inte sen sett dig skjuta på MP5-man. Ja, jag är med det nu. Men det är det bara gå över eller ska man trycka F? Nej, jag har aldrig tryckt någon F eller vad. Okej. Okay. Jag har inte spelat så mycket med än dig. Spela 18 minuter innan du går. Mm. Här har man någonting. Restock. Open. Ja, men. Nu har jag första hjälpen alltså. Och B har jag. Där. Där ner. Är du beredd? Mm, har. Omkring fattning. Jag går höger så långt jag kan. Du tar vänster då. Du har en orange lampa på ryggen som jag ser. Ja. Det finns inget smygläge utan det är lätt joggandes fram. Jag vet inte, jag har inte spelat så mycket vet du. Got a flanker. Morning. Jo, man måste rycka efter det, eller? Jag ska prova. Är det inget där? Nej, jag behöver inte ta upp. Får du upp någon indikering och plocka upp då? Ja. Det ligger det är som någon vit grej som flyter över. Den springer bara över. Här har du någonting. Search. Jag kan söka någonting. Ser du den? Ja, där. Ja. Du gör det. En explosiv kula. Så jag hämtar...
gisslan här. Är du redo? Öppnar jag. Alert. Hostiles detected. Vilket hål? Hostiles, inte hostages. Find the hostages. Och sen sa han att det fanns hostiles inbound. Okej. Uppdraget. Ska jag köra och fortsätta? 26 minuter. 26 meter menar jag. Ja, så flankar höger, ja. Skjuta. Ta. Vänta då. Nu ska jag se, ja, du är längre bak. Du ser dem. Han springer dem iväg. Såg dig. Me out of here. Nu, öster, nu ser jag. Ser vad då? Den maskinen. Att man kan plocka upp. Sweet up, of course. Ja, ska se om vi hittar något annat här nu då. Ska se, kolla lite snabbt om det finns något annat att hämta. Här har vi någonting. Ja, här har du första hjälpen som inte jag kan ta upp. Jag har max. Ser du den? Jag kan inte ta upp. Nej. Bakom dig. Nej. Det här skjuter nu ska ligga en. Ingenting. Nej. Ingenting där. Nej, här är ingenting för mig. Då är det per person då. Andra. Sweeped up the floor, står det. Ja. Jag ska svepa runt lite grann här för vart jag... Här är några grejer också. Här är en låda. Open. Black market. Equip item. Jag har bytt vapen. Här är det stock också. Team sharing. Kan du öppna den här lådan? Try the items to other places by dropping items on the ground. Så jag tog upp någon. Vad kan du behöva? Jag har två stycken sådär. Där har jag en. Kan släppa. Pouches. Ammunition, 3 granater har jag. 170 pengar. 2 medkits. 2 explosive bullets. Ja, en backpack. Någonting. Hur släpper ni den då? Ja, jag glömde bort hur det stod. Ah, ja. Ah, det ser ut. Det kommer säkert upp igen. Ja, ska jag upp då? Hur ska jag nu då? Alltså, den här jävla... Han säger åt mig att springa åt massor på gång. Nu då? Nu är vi alltså igång. Jag måste backa. Jag är på väg upp, ja. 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 Du hade inte slängt dem på backen åt mig, nej, då? Nej, jag sa jag kunde ju inte. Nej. Okay. Jag visste, det stod inte hur man gjorde. Alltså, det fanns inget så här alternativ.
Nej. Det finns ju ett, men jag kommer inte ihåg vad det var. Ja, nu. Här är du. Jag är bakom dig. Kolla snabbt här. Nej. Har du några andra vapen eller någonting? Jag tar grivär. Okej. Okay. Jag har en typ OC. Jag kan plocka upp nu. Testet. Ska jag gå upp? Ja. Jag var ju på väg upp, men du tog ju sån tid på det. Mm. Nu ska jag se. Och jag som otydlig också. Sweeped up force. Ska vi ta varsitt håll eller ska vi ta gå tillsammans? Ja, vi kan ju gå åt samma håll, men ska det ett rum så kan vi ta från olika håll. Ja. Det är där det indikerar. Ska vi gå åt andra hållet först då? Ja, vi går åt andra hållet först. Det är så jag brukar göra. Mm. Då tar jag och går igenom här på vänster då. Träna. Mm. Här har en ryggsäck. Första hjälpens. Ja, nu ser jag någonting rött på backen här. Nu. Var bägge två fullt med första hjälpen? Ring. Ser du den röda nu då? Ja, en röd ring, men det är ingenting på backen utan en vit ring och så en röd symbol för första hjälpen. Men det är ju en grej som man kan ta upp om vi inte har haft fullt. Mm. Ja. Du såg inte, förra gången såg du ingen sån eller? Nej. Nej. Men jag såg den när du tog fram den. Ja. Gå tillbaka. Du kanske lyckas ta den då. Rec room, ska du ta åt vänster? Ja. Ja, okej. Grönt, tv-rummet, biljardrummet, ja, eller pingisrummet. Jaha, var kommer han därifrån? Friendly fire. Alert. Hostiles detected. Han gick rakt igenom dig, den där grön gubben. Gary sa att det kommer hostiles. I'm exhausted. Mm. Där är de. Just taking what I can get. Vänta. Jag provar att gå igenom rummet här. I can smell my way. Ja. Hey, hey! Additional hostiles incoming. They're killing us. More assholes. Got him. Warning: agent on your team is down. Requires assistance. Han drar mig undan i alla fall. Det är en som sköt mig i ryggen. Är du nere också eller? Jag vet inte. Incoming hostiles detected. Jag försöker ta mig till dig då. Ja. Det är mycket. Nu kommer jag med klubban och vart jag skjuter. Hej! 20 sekunder. Det gick inget bra där, då. Nej. Ja, nu gör vi om det här bättre. Mm. Jag som börjar fighten lite för tidigt. Ja, han inte kommer läge riktigt. Jag tycker inte Hager i värdet var något bra. Jag byter till, att jag ska byta till MP5. Mm. Alert. Hostiles detected. Kan inte ha. Let's kick some ass.
Jag tar samma väg. Kan göra. Gå igenom dörren och fönster här borta. Nej. Det var kul upptäckt. Hej då. Warning. Additional incoming hostiles detected. En liten miniboss fight här. Miniboss? So we neutralize the leader of the riots. Okej. Där. Nu ska jag kolla runt först och hitta grejen. Det var inte så mycket att hitta här inte. Här är en grej, tror jag. Det är ju så här. Här är search. En explosiv kula. Tror jag var redan. Här är någonting open. En canned food. Åh, kan jag inte ta den här då? Fusk. Här är det någonting, men jag ser inte. Det är någon vit. Ja, jag också såg den. Jag, critical det... hit chance. Jag vet inte vad det är. Här är det någonting också. M870 Express. Nu har jag hagel där. Har jag tappat min hagel? Nej, jag kvar min. Mm. Ja. Ska kolla. Ja, jag är inte riktigt vant nu vid kontrollen än. Ja. Blue screen of death. Fick du det? Nej, jag ser att vissa datorer har det här. Hur går det? 944 000. Jag försöker bara förstå systemet också. Ja, det kör så här. En skill not assigned. Vänta. Critical hit chance. Där får jag indikation på att det finns några ammunitioner på en låda. Aristock. Sant du när gubbarna för oss hela tiden? Better you than me. Times Square was never wired for something like this. Never be warm again. Redo? Ja. Har du gått upp någonting i graden? Eller i levelen? Jag har en skill not assigned. Men...
på höger. Ja. Där. Warning. Additional hostiles incoming. Hey, thanks for the assist. Jag framrycker. Nej, dum. Ja. Skit. Jag behöver ge första hjälpen när jag steg nu. Skål där nu, hoppas jag hinner. Ja, där kommer han! Storskurken! Ja, skjuta han. Ja. Nu dör jag. Alert. Han är ju bossen nu. Han hade en hjälm, så då är han ju odödlig. Jag spanar ut last checkpoint. Vi kör på normal, vi har lite problem. Mm. Va? Lite under, du har ju lite svårare än mig, för du har ju faktiskt bara level 1 än, va? Vänta. Vänta. Har du inte plockat upp någon sån här extra... Ja, level 1. Har du plockat upp någon extra armor eller någonting, eller? Nej, inte jag vet. Abilities, filter. Om du trycker på I så kommer du upp till inventory. Mm. Och där kan du ju se vad du har, och om du klickar på dem där så kan du ju se om du har något extra. Jag håller på att jag ska levela upp. Waste of goddamn time. Ballistic shield. Look who it is. Ja, då kör jag ballistic shield. Ja, E. Vad var det då? Det var inte ballistic shield, tror jag. Better you than me. Talents. Ja, det finns olika. Nej. Inventorin. Armor 4. Armor 2 på andningsskydd. Armor 3 knäskydd. Where the hell are we going? Browse backpack. Okej. Knee pads har jag. 3. Ja, det är i alla fall gått upp skill i alla fall. Better you than me. En. No way, no how. Ja, ska köra då. Mm.
Öppna. Warning. Hostiles detected nearby. Håll lite längre bak den här gången. Ja. Håll det bakom sig och så är jag på det. Vi har du första hjälp. Ja, det är vi. Rökgranat. Jag backar. En liten omfattning här, ja. Jag är på höger. Jag har fienden här, precis vid mig. Åh, hjälp! Carl! Ja. Är det Ripper? Ja. Är det Ripper? Ja, det är det. Jag trodde det var en... Det är en lite finare. Ja, nu behöver jag hjälp. Nej, jag hann inte få. Jag försöker krypa ett tårna. Fick han nu. Jag kommer krypande, hjälp mig, Simon! Rygg! Eller är det nere? Nu är det jag som är nere. Nämen, Carl! Ja, ja. Jag trodde vi hade vunnit när vi tog den jäkeln. Vi börjar om igen. Du behöver inte ha någon tittare. Ja, du sänder. Jag ser skift efter igen. Vad allt. Ja. Vad tycks om det här då, Simon? Jo då, jag vet. Ser du vad jag har? Ja, jag ser. Då får jag bort den då. Hur fick jag fram den? E eller Q? Nej, varför kastar jag undan den? Ja, men det är väl tills den laddar upp igen. Okej. Hoppas det. Titta på din ammunitionsräkning där, då har du inte skylt ner det. Har du 32900 eller vad det är hos dig, alltså 1G. Så har du en liten rundring med någonting, eller någonting. Ja, just det, jag ser han håller på. Ja, då förstår jag. Ja, okej. Okay. Tur att vi har evigt... Warning. Hostiles detected nearby. Mm. Jag går fram här och ställer mig för det kan jag täcka. Laddar. Warning. Additional hostiles incoming. Men.
gick det ingen bra. Jag är i alla fall i skydd. Jag behöver hjälp. Jag tänkte de här gröna gubbarna hjälpa någonting. Ja, nu levlar jag upp också. Vad är det för grön grej? Kan du hjälpa bredvid då, bakom det? Jag ska se om jag lyckas. Varje gång jag hjälper så tar jag i kvar. Ja, nu får jag någon grön ring. Ja. Så är det skit. Nej, nu är det jag. Hej. Ja, vi är värdelös på det här, Carl. Nu ska jag inte få fram den här skölden, fast jag inte vet vad jag gjorde, men... Det är Q eller E? Mm. Jaha, just. Så var det. Special Agent. Grönborg är special... Special... Har du fortfarande levelat upp, eller är det... Ja, just det. Nu är jag level 2. Är det någonting jag ska göra då, kanske? Nej, jag... Jag har inte levlat på jättelänge. Abilities. Terrence. Nej, det kan jag inte. Equip pods. Ja, redo. Ja, försök att inte dö på en gång. Nej. Varje gång jag hjälper dig, då är jag... Hostiles detected. Ja, då får du gå höger då. För de hela tiden... Då är jag vänster. Hela tiden, de rusar fram när de ser det. Hej. Den blir färdig. Problem eller? Warning. Additional hostiles incoming. Vad är mitt? Nej, jag är långt bak. En sån grön gubbe så. Ja, granat. Vad kallar man granat då? G. Nära en gång. Mm. Ja, men vi lär oss. Jag tycker inte det verkar så.
Så jag har ju den där specialkraften, abilityn, som jag inte använder någon jäkla anledning. Jag förstår inte vad. Nej. Ja, jag vet inte vad poängen med den här i och för sig. We had security on the garden, but it wasn't enough when that mob came. I could sleep for days. Alert. Hostiles detected. Incoming hostiles detected. Det har gått bättre vapen när jag ska göra det. Nu är det någon granatzon eller någonting sånt. Nej, det är den där. Strategiskt reträtt för mig. Nu ska se om det kommer granat. Jag tar det väldigt lugnt här. Jag har inget... Ingen granat på dig. Är du död, du? Nej. Håll dig lite grann. Nej då. Och så har jag en gröning här. Ser jag någonting fullt här? Ja, det är. Och nu är jag fiender här. Jag vet inte om jag ska se. Now that was some shooting. Är det någon grön grej? Jag lotar en grön. Coated armor. Okej. Okay. Coated armor. Ja, jag kan ha ammunition och någonting här också. Full. Och här är någonting här också. Finns det någonting som inte jag kan. Submachine. Ja, första hjälpen och ammunition. Ja, en första hjälpen. Noll granater. Jag har en granat. Jag har två granater. Ska du få en? Jag vet inte hur jag skiftar över den här. Nu ska jag se. Ställ oss här ute där det inte är några grejer. Jag ser ingen skin ut. Thank you.
kolla här bakom det är någonting. Nu har jag börjat hacka lite för mig. Jag vet inte riktigt hur jag tappar grejer. Ja, det är bara att skicka granater. Det brukar vara så dåligt. Det är vanligtvis där jag spelar och använder granaterna. Jag hittar inte autogranaterna. Poaches. Här har jag. Ja, rep. Ska gå ner här. Mm. Ja, ska se om vi... Excellent work, Agent. Brooklyn is stable again. Manhattan is another story. Let's get over there and see for ourselves. I've got more agents with me now. We'll rendezvous with Agent Lau and fly over together. Commander Chang out. Specialized. Jaha. Kunde han inte trycka på select? Nytt. Det var nog select mission, M. Missa den. Mm. 17 minuter. Ristock. Här. Face waypoint, nej. Se, vad har du för vapen ska jag ta om? Nej, det förstår inte jag. Jag har en MP5 och... Dalmar, okej. Okay. Mm. Ja, nu har jag lite bättre armor i alla fall. Polis M4. Nu kör jag den då. Ja, har du gett den till mig nu eller? Vadå för något? En polis M4, en automatkarbin. Nej. Okej, okay. Jag har fått den nu då. Sen har en Black Market till typ Uzi och så hagel. Okej. Okay. Alltså, det verkar hon säga att jag verkar kunna ge bort det som jag har paketerat på mig. Det är lite märkligt.
förstår inte. Jag skulle lägga ner det på marken om jag skulle. Vänta nu. Vi kastar ner ett hölster, men det är inte. Det är bara för att testa. På att kolla Holdstock Waypoint. Var stod det vägen? Där uppe eller nere? Där nere. Mm. Ska vi till, ska vi ut till nästa bana eller ska vi ta och gå till Men nu har du samma vapen som mig, som jag fick. Jag har lite värre MP5 också, men den. Fast den har jag ju. Ja, nej, men för här har jag någonting, men jag vet inte om jag markerar rätt. Någonting där på insidan, så är det ett utropstecken här borta. Ja, det är nästa utdrag. Okej. Okay. Så ska jag gå mot den här waypointen då, häråt. Jag tror det är du som satt upp den. Någonstans här inne. Det. Man tar inte att gå och skjuta sönder hänglåset. Ja, gå igenom här kanske. Där stod den vägen nu då. Här inne är det markerat, eller under backen kanske. Det kan vara under backen. Ingenting, du har bara satt ut då. Old Dock ST Waypoint. Go to Manhattan. Ja, det är utropstecknare. Ja, det är det jag inte vet om jag har. Manhattan Transfer. Ska vi gå till Manhattan Transfer? Mission over you. Restore Brooklyn. Rescue civilians. Det är mission. Jag ser ingenting där jag väljer upp kartan, va? Jag förstår inte riktigt vad du menar. Jag tar upp kartan och så väljer jag mission, men det kommer inte upp någonting. Jag kan klicka, men inte att det valt. Jag har sett waypoint stod det. Och det är det. Men det kanske är den här tutorial. Nu vill jag ska gå häråt. Jag ska bara vänta på dig för vi ska ta nytt uppdrag. Mm. Ja, vi kör där.
Oj. Nu händer något. Over there. There's a bar behind that building. Best whiskey sours in Manhattan. If we take this city back, I'll buy you a drink. Sorry. I mean, when we take it back. Here it comes. The rest of us should be in this chopper. I can't believe it's finally happening. Hur jag överlevde det där, det är just det. Nu blev hon räddad. Eller Chiquita, kanske. Ja, det är en sån här grön gubbe. Hon har ju varit hjälpt oss att skjuta. Ja, då är flyga helikopter i alla fall. Lite före mig, för jag håller det i helikoptern. We have a job to do. We're still gonna do it. It's just... Nu fick jag en spruta. Should be able to see it coming up on my right. Ja, tydligen. Sitter jag på en gasmask med kulor. Ja, du ligger efter mig. Found out a little more about the first wave. They're all either dead or MIA. So this is up to us. That's why we need to get it together, right? JTF 68 to tower, visual Hudson. Yeah. Division agents on board. That explosion was their right in. Okay, clear to land. JTF 68. Usually you need some time to know if you can count on someone. Well, we're out of time. My bet's on you. It has to be. I hope to God I'm right. Welcome to Hudson Piers. I'm not sure what you're looking to get out of this. Everything behind this gate is a goddamn war zone. So who's in command here? Captain Benitez was in charge. He was leading ops in the post office, but we lost contact when he left base this morning. Feast on radio silent by tomorrow. There's talk of pulling out. No one's pulling out. We're taking this city back. Get whatever gear you need. I'll catch up with you. Good luck out there. Y'all need it. Slut för mig. Jag hör inte hon pratar så mycket så. The quartermaster's your man. We'll find him just inside the gate. Jag är klar, ja. Can I get a stretcher at the end of the dock? Mm. Jag står och tittar på dig nu. Han löste glitch på min karaktär.
Nu är jag inne i spelet. Nu är du där också. Jag var där en 20 sekunder före dig, tror jag. Ja. Ja, dricka. Dixie. I don't get. Are we evacuating? Bit the carousel. Mm. Och tydligen springer runt själv i det. I know, man. I miss bad. It's real bad. Just give up and take off. Ja, som det känns nu, då tänker jag ingen buss att köra på det. You need to step through here, pal. Gotta make sure you're clean. This virus is equal opportunity. Brooklyn's not supposed to be as bad. Those goddamn gangs don't control everything. Not yet, anyway. You know, I get why we gotta wear this shit, but honestly. Reminder, smallpox strain has tested 100% resistant to no vaccines and most antiviral drugs. Pharmacies do not stock effective antiviral drugs. Looters will be shot. Lite små störningar också. Framesen borde inte vara något. Här har vi någon försäljare eller någonting. Situation report, okej. Okay. Oh, agent, you look tired. Look, I hate to be the one to tell you, but we got so much to do side mission. So remember, wool is best in this weather, not synthetics. Listen, they got me doing this radio business because I got the sciatica, but you can count on me to give you the info you need, honey. Honey? Mm. Det var du som behövde du prata med. Hey, can't beat these prices. Weapons vendor. Jag kan inte köpa någonting än. Mm. Jag har 170. Mm. No. Jag har ingen brist på utrymme. Jag köper en ljuddämpare. Sale today. No, men jag vill sälja den. Vad får jag för den då? Best prices in New York. No way, no how. Look who it is. How is this New York if there's no people? No. Ah. He's good.
stuff in the city. Remember I was talking about the sleeper agents embedded across America? All thanks to the ultra-classified Directive 51 signed by the president? Well, it turns out some of them have already been activated and were secretly supervising the initial treatment operations. Do you remember that lovely cattle candy? Ska ta lite side missions först. Ja, let's talk. Ja. Oh my god. Ja, det är just awful. But we got a medical supply drop that was sent out yesterday and it's gone missing. Imagine. Finns något mer här också? People could use that. Can you be a deer and look for it? Kolla. Det är någon karta. Read. Här, encounter, virus research. Map update. Ja, vad bra. Tydligen inte gå. Var är exit this way? Okay. Ja, hur väljer man side mission då? Du som har spelat ja, något. Är det bara... Man trycker M och så väljer man side mission. Det finns en link i alla... Det finns liksom punkter där side missions är. Mm. Jag har valt ett nu som heter Supply okay. Drop. Chelsea Medical Supplies. Ja. Då behöver inte jag göra någonting då. Ja, där. Kommer upp någon critical hit chance. Efter att tryckte på puls. Jag glömmer att använda varje gång vi ska här då. Ja, jag upptäckte en zon. Nu levlar jag upp igen. Vad ska jag göra nu? Är det för någon grej som jag ska fixa igen? Jag vet. Jag såg inte att jag har någon erfarenhetspeng att lägga ut. Jag tror inte det, för jag tror nästa blir på 5 för mig. Mm. Okej, du tar fram en sköld som skjuter på dig. Nej. En del av varje gång jag stannar då. Plopp, slänger ut det från ingenting. Tilla. Gör du med vilja eller gör du det? Nej, jag aktiverar den. Nu kastar hon inte bort den utan... Elbove. Hostiles.
Och testa se om den är bra sköld. Warning. Supply is taking fire. Pistol. Den behöver du. Men det är långt där bort. Ja, det har gått upp en stege. Jag är på väg sagt. Jag tar den nere och sköt lite. Ingenting att erbjuda dem här. Drop secured. I'm gonna tell him all about you when I see him. He's gonna love it. Den är där då. Det är någon... Han är försvann. Där ligger någonting där nere. Eller? Kontroll. Jag tog du ner så mycket snabbare än mig, hoppar du ner det? Jag sprang ner på den här trailern som står där. Militär G36. Har du något sånt? Har du upp det också eller? Ska jag ta den? Ja, och nu har en skottlossning på andra sidan. Ja, ska vi ta nästa side mission eller? Där ska jag kolla när jag har fått. Oh honey, there's a cold-blooded murderer out there. Some awful lady named Michelle Mason. I guess they want me to ask you to stop her, but you have to promise me you'll be careful. I'll upload her last known location, but nobody can say I didn't warn you. I hear there's Rikers all over those fish locations. Thank you.
out of here. Jag kan inte byta sidearm. Right now those train yards are in the side arm. Mm. Och en pistol, jag har inte fått upp någon fler så till. Det går inte att... vad heter det? Modda den. Modda vadå? Pistolen. Ingen aning. Ja, det tänkte jag. En ljuddämpare kan jag köra på. Dämparna funkar på vissa saker. Ja. Ja men typ, ja. Jesus. Ja. There was this one doctor running the hospital. No way, no how. Pistol. He's out of here. Oh, look who it is. What exactly the problem is? I know. There. I could have visst sätta ljuddämpare på pistolen. Nej. Shooting there. Och mer folk. Men. Ska vi ta side mission då? Protective holster. Tog du? Ja, det är bra. Jag ska in och ta hand om den Michelle. Mm. Svinga kring med ljuddämpare, pistol och sköld. Keep the pressure on!
Come on. Man, skydd då. Nu tappade jag den. Har du tagit han? Mm. Jag skulle behöva lite första hjälpen. Det blir en gröning. Tack. Nu har jag karbin också. Smyga på med det bakifrån. Jag var dålig på sikta. Jag var bekänt på det i alla fall. Försöka gå fram. Och ta Franka. Ja, det har han tagit. Hade han någon speciell påse? Nej, här är någonting. Protective holster. Men vem är det som har det? Michael Mason. Nedhållande eld. Laddar.
Nej, inga sprinter. Där, du springer inte för nära. Nej. Försök komma. Ja, ser du mig? Ja, jag ser dig. Ska jag försöka krypa ner här och så kan jag skydd. Klappa mig på huvudet. Klappa mig på huvudet. Åh, jag kommer gå bra det här. Ingen fara. De ska... Ja, då hade jag pistolen här plötsligt. Skit. Jag tar lite lugnt, ja. Nej, jag går. Nej! Vad dum jag var. Jag trodde att jag blev ner. Jag skulle försöka ta mig tillbaka. Vände mig om. Död, eller? Nej då. Jag är på väg nu här, ja. Kan skjuta ur skydd också. Oj, nu ska jag ta det lite lugnt. Får hon in en ricochett på mig då mår inte jag bra. We got what you found everything you needed. Isn't that nice? I hope you didn't get any blood on your gear. It's the hardest stain to get out of the laundry. Guard bag, angle grip. Jaha, var det samma för dig eller? Nej. Det är väl tre loot item. Men du hade grejer där du kom upp. Ja. Tänkte inte jag får att suga åt mig. Lite då. Armor. Guardbag. Level 3. Hur har du med hölster? Jag har ett med 8 i skydd. Jag har... Ja, 10. Okej, så du har ingen större behov. Jag har en protective armor med 13. Vad du? Är det bröstarm eller väst? Ja. Det är 14 än. Coated armor. Jag har en protective pad som är 15. Jag har protective mask. Motorcycle pad 15. Okay. Ryggsäck, utility bag pack 13 och guard bag 13. Go bag 10. Vad är det för ryggsäck? På ryggsäck? Så du? 10 på ryggsäck. Ja. Go bag, level 3. 11. Bekärd får, ja okej.
Kan bekära det simpan. Hur gör jag då? Dismantle kanske? Nej, dismantle. No. Marcus Young. Man ska kunna lägga ner det på... Dismantle. Dismantlar den så plockar du isär den. Ja. Den där Marcus Young. Kan det vara det då? Prova. Unmark for destruction. Dismantle. Nej, jag kan inte göra. Ja, share item till. Men det är bara 10 till 5, det tror jag. Prova. Ja. Guard bag då. Jag delar någonting med dig i alla fall. Mm. Du hade en lika bra testa. Mm. Och där ligger någonting på backen där du kan ta share item med. Du fick ingenting då? Nej, kolla. Kolla på backen, en protective pad sa jag. Men det var 15, du hade den så. Share en så klicka håll i knappen och då drar den till höger, det finns en dela knapp share och då låter den stå där och så snurrar runt, tar en stund och sen så ligger den på backen. Vänta. Jag tar. Ja, där har jag en ryggsäck. Share item. Högerklicka. Jaha, nu. Fick du någon ryggsäck av mig nu? Jag kan ta upp en guard. Fokus på engelska. Ja, nu har jag plockat upp någonting. Guard pack eller? Se, jag hade någon där. Protective. Ja, han har inte så mycket. Ja, ska vi stå här och hänga hela dagen eller ska vi gå vidare? Ska vi ta en side mission till? Ja, okej. Okay. Så ska jag. Vad hade du i själva västen? Där är han 14. Level 3. Västern har 19 och sen har han 13. Okej. Okay. Ja, men då har det inte så mycket. Här. Ja, nej. Ja, då kör oss här. Det var nytt side mission eller? Jag ska testa en sån här encounter. Mm. Nu får jag prova att ta ett side missions då, M. Jag ser om jag... Side mission. Hitta weapons parts. Phone recording. Side mission. Jag missar några vapen här. Hopping. Att rescue Private O'Brien. Vad gör man då för då?
Nu aktiverar jag det här uppdraget då. Jag klickar bara på det. Igång. Okej, nu behöver jag inte bocka in någonting. Ligger det någon pistol eller någonting där uppe? Jag har just tagit och hämtat det. Ja, här borta. Hade vapendelar då? Nej. Ja, här. Jag vet, jag har just hämtat det. Mm. Ja, också. Vad är den här då? Coated holster, 10 arm. Och här också där som står. Mm. Weapon parts. Men jag ser inte någon markering för nästa uppdrag. Om jag lyckas välja det. Nu klickar jag på side mission här. Ja, du klickar på en encounter tror jag. Oh dear, sweetie. We just got some awful news here. Some very nice people are being held hostage by some of those rioters. I swear, I don't know what's happened to values. I'll just send you the coordinates. Jaha, okej. F är för att välja. Ja, nu, jag tror jag har valt Private O'Brien. Det här borta. Okej, nu ska jag ner. Jag ser vapen igen. Rädda mig enig Ryan. Jag är inte efter raid. Scanning civilian, hur gör man det då? Civilian in need. You want of canned food. First wave. Join the raid, alltså det är vi som ska göra. Fick en pistol. Vad var det där då som... Fega som skjuter dem i ryggen. Här är mobiltelefon som ringer. Här är en autopops. Här har mobiltelefon. Ja, samma. Hör du det här? OMG. Did you see Arya's new video? Holy shit, it's so awesome. I can't believe her look. Did you hear she's dating the singer from that Swedish band? What? No way. He's on fleek. His hair is gorge. I love him so much. She's like the luckiest girl in the world. Get off the phone.
You have to come see what's on the news. I gotta go, babe. Mom's getting jelly. Can I reflex sight? Okay. See you later. Call me. Kan jag ta det? Så du? Reflex sight står jag och tittar på framför mig. Ja, och ser ingen sån. Okej. Okay. Det var plocka kvar. Inte... Jag tror inte att det är så. Vad hade de gjort dig? De var rödmarkerade bara. Nu ska jag kolla... Just taking what I can get. Ja, det är fått grejer. Reflexet. Okej. Equip. Jag hoppar över här. Redo? Ja. Ska jag hoppa längre fram eller ska jag? Oj. Jag hoppar fram en nivå, men... Så. Bara låtsas skjuta, det är du som fixar det riktiga. Börsfire MP5. Ammo. Ammo full. Alltså de kommer när vi gjort allt jobb. Då att de kommer. Best of luck out there. Finally! Oh, thank you so much. That was terrifying. No, I need to get the hell out of here. Sweetheart, you must have had your spinach today, is all I can say. I hear those nice people are coming back all safe and sound. I'm gonna make them a nice tuna sandwich when they get back here. Levlar jag upp till 4. Har du kapp med dem? Nu har jag ett 10 hölster om du vill ha. Jag kommer inte ihåg vad du hade. Ja, jag har hölster och 10. Ja. Var det inte där du fick utav mig? Recruit vest, 20. The LMB had turned Grand Central Station into a fortress. Equip weapon, aha. Look who it is.
OMG. Did you see Arya's new video? Holy shit, it's so awesome. Oh. I can't believe her look. Did you hear she's dating the singer from that Swedish band? What? No way. He's on fleek. His hair is gorge. I love him so much. He's like the luckiest girl in the world. Get off the phone. You have to come see what's on the news. I gotta go, babe. Mom's getting jelly. Love you. Nu måste weapon parts igen där som jag tycker tog alla. Eller några andra weapon parts. Var är de? Jag ser på kartan. Jag tog alla som var där borta och sån där... Ja, det ser jag också utmärkt weapon parts. Går lite kolla igen då. Om det nu är på samma ställe. Nej. Nej. Det är åt fel håll. Det kom ju rakt fram ifrån förut. Jag minns. Eller? Ja, det är ordet samma. Kommer dit nya när jag tror att det är. Ska gå dit och kolla eller ska jag strunta i det? Ja, det kollar. Det sprang ifrån det. Då springer vi ifrån bakom. Ja, så upp här. Här uppe. Kommer lite nya där. Vi får se. Ja, det har försvunnit markeringen. Ja, här var det tomt taget. Jag tog ju alla. Har du kvar weapon parts? Någon markering där bortåt? Eller? Ska vi pröva en counter och se vad det är? Ja, det var side mission. Ska vi pröva en counter och se vad det är? Ja. Gör det. Jag har markerat. Nej, jag provade förut. Detective Holster. Thank you. Just what I needed. What do? Ready to knock some heads. Restock. Har du restockat det? Behöver du fylla på ammo? Det här är inne just där ute, där uppe. Rummet där innanför så fanns det. Här har du. Yeah.
Jag inte fattar, vad har hänt på någon dag här att det totalt över er? Ja, ska vi ner igen. Ja, vi hoppar ner. Mike, så är ska bara kolla vad som är inne i affären. Det kändes som att det kunde vara någonting här open. Electronics. Ja, och en till. Gick det också electronics? Ja. Här är en av tre stycken. Åkert galen, jag tänkte inte alls på det. Ja, det kändes som här lyser som det skulle kunna vara någonting att gå och kolla. Ska vi gå ner här eller vad är det? Katarl. Dispatch to Chelsea Patrols. We're showing a loss of water pressure on West 20th. Check it out before you return to base. Tre av fem. Missing agent found, 120. Nej, fel knapp. Aj. Ja, det har. Upp. Jag antar att jag ska rida om kranen då så. Morning. Water pressure at critical levels. Morning. Hostile forces approaching. Ja. Där då.
gjorde idag. Jag skulle ducka så hoppade jag ner. Bättre för liv i alla fall. Nu ska jag gå ner och hålla några grejer här. Jag hade mycket ammunition. Ja. Warning, hostile forces approaching. Nej, korsel. Du måste få henne igen. Nej! Gjorde jag bort mig. Och se hur tar det hett om öronen. Ja, det var jag. Nu är död. Brinner jag snart upp. Eller lever den? Ja, jag är också nästan död. Ge upp då. Gick ganska rätt bra med pistolen tills jag dog. Mm. Ja. Vad tog vi vägen nu då? Jag som valde spawn point och då stod jag den här eller den här och då närmast. Okej, ska vi sticka tillbaka dit nu då? Ja, hur är det? Ja. To a teammate. Okay. Ganska snabb resa till mig nu. Jag ligger efter. Mm. Jag provar då. Och hur gör jag det då? Tryck fram. Ja, där nu ska vi se. Fast travel to play. Vi testar då. Nu är du ute och skjuter. Jag var inte så jävla tvungen. Jag sprang rätt in på några elaka typer. Jag tar med ord. Står du och fixar någonting? Ska jag spana på mig? Prova.
clear, right? Ja, oh, ska vi se kan jag fixa det här nu. Över min nivå. Dispatch to Chelsea Patrols. We're showing a loss of water pressure on West 20th. Check it out before you return to base. Inte hoppa nu när jag ska ändå ta skydd. Samma här. Tänkte jag ska hur kan man liksom fortsätta. Så gröna grejer där. Men hoppa är ändå. Då skruva här, ja. Är redo? Vänta, det är en massa gröna grejer och sånt. Jag vet inte, klassiker av 4. Double barrel shotgun. Jag hittar inga gröna grejer. Nej, det var två stycken är vit. Vit hittar jag. Ja, nu går jag på snurra. Ja. Då ska jag gå upp här borta. Jag kan täcka dig, vi kan ha kors eld åt varandra. Warning, hostile forces approaching. Grön, han som var ner och skulle kasta granaten under dig. Jag tog en grön uppe. Ser du en gröna där? Troligtvis var samma gröna, vet du. Okej. Okay. Då måste jag springa alltså ner då. Jag har tagit en grön uppe och spännande den som var uppe på. Det är stred. Det är ingen grön där för mig. Här har vi en Super 90. Okej, då ställer jag här. Ja, här är en. Ja. Nu får jag springa upp. Warning, hostile forces approaching. Thank you.
ska inte ha det tanken av. Counter complete. Confirmed water pressure back to nominal levels. Thanks. Ja, det var tack. Det var allt man fick. Finns det ja, det ska alltså gå upp till. Ja, det var några ammo. Vad händer med det där då? Köp. Det är en crate. Ja, jag har en ammunition också. 315, alltså. Jaha, okej. Super 90. Jag har ju en sån till. Och sälja då. Ja, jag kanske ska kolla lite närmare om det finns någon mer låda då. För handskar då? Behöver du en värre handske? Ja, jag fick någon handske här som är level 5. Correction glove. Ja, jag tar det i armor. Men jag kan inte använda dem än. Platser kvar i min ryggsäck så snart ska vi tillbaka och sälja. Ja, jag har nog mindre än det som det verkar. Jag har inte hittat några mer lådor. Phone recording. Den har jag hittat. Det är den jag hittar, va? Jag är ju en sån som tar alla side missions sånt först och sen tar man. Jo. Man måste bli varm i kläderna, tycker jag. Jag tar en encounter till sen måste jag gå och lägga mig. Ja, sprang jag. Nej, du. Du missade en grej. Ja, jag springer ut upp. Ja, Simon har fisit. Och då kom grisarna ut och sa, det luktar Bellman. Bro,
jacket. This is so generous. Coated gloves. Fick inte du ge eller? Hey, did you hear something about them closing the bridges tonight? First I heard about it. Who says? Frank said he heard it on the radio. Says the National Guard is doing a lockdown. But it's the shit. Everyone getting all riled up over the goddamn flu? Yeah, it's messed up. I got bills to pay, man. And I can't pay no bills if I can't get out of the city. Ändligt med pistol ammunition. Jag bara kolla. Det är bra att veta. Har du någon pistol eller? Ja, jag kör med berättande M9. Sen har jag två pistoler som är sämre som jag plockar upp längs vägen. Du? Kolla, jag har en. Jag har en pistol som har 1975 TPS. Och då har någon som är lägre kunde få den av. TPS? Damage per second. Ja, jag har 1500. Här får du en pistol av mig då. Lägger ner den här. Vänta. Ja. Här ligger här. Ja, där ligger. Det tror jag är M9. 1750. Ja, level 4. Det är ju snart där. Rip item. Jag hittar ett tält med tyg. Fabrics. Där inne har det. Och så var det en här ute att se. Tog du bägge lådorna här inne? Ja, sen är den här utanför här. Like you. Hey there. Ja, nu fick den.
Hjälpte du en civil nu? Ja, men mina andra är hjälpte. Hittar du någonting där du var då? Så jag skulle gå ner här. Hittar man kunde gå ner. Kunde gå ner till tunnelbanan tror jag. Testa. Ja, bara gå ner och kolla. Kan inte hoppa över. Kontroll. Här är det någon väska. Ammunition som jag hade fullt av. Pengar. Lite för sent. Vilken otur att de hade stannat just precis där alla tunnelbanan tog. Black Market till 821. Får du upp något där också eller? 47 fick jag upp. Ja. Missade du åker 47 han kom? Nej, jag fick en DPM. Girlfriend, ex-girlfriend. Go for Rachel. Your message won't leave itself. Hey, Rach. I'm just calling to see if you're okay. We left it on pretty bad terms, but I do want to make sure you're all right. They say this thing's gonna get worse before it gets better, and... Look, I don't know if I have the right to tell you what to do, but keep off the needle, okay? If you need an ear, let me know. I'll save be there the if you need me. Se. 29, ja, fyra platser ledigt nu. Jag 29 och 33. Ska gå och sälja lite grann eller? Ja. Jag vet inte hur mycket plats att vapen upp. Är det så att säga olika eller bara en? Han har ju sprungit en bra bit också. Jag vet inte hur långt det är till Encounter. 193 meter. Electronics. Ja, side mission. Safe house. Han har place stash. Camp Hudson. En halv kilometer. Ja, stickkonstrukt är lite grejer här. Jag vet inte om det får mer plats. Civilian är något nid. Nu gör det verkligen att sälja ju inte ens. Watch cap, black. Appearance, nu.
sex platser kvar i 29. Vad rensa. Ja, men gasmasken. Ja, level 9. Vi, här är vi auto-only här. Jaså. Level 3, 8. Ja, just det. Jo, men om man går runt där så... Kan inte gå dit, eller? Och vi, alltså, ja. Vi kan gena här nu, eller om vi... Säkert har slått. Skjuta då. Ja. Ja, jag får poäng för att skjuta råttor. Ja, du Carl, det står, jag tror att vi får, det är containment här och jag tror inte vi har någon filter. Required filter 01 och sånt. Mm, jag tyckte filter level 1, abilities, har jag. Abilities bredvid inventoryn. Jo, jag är där. Då står det filter level 1. Testa väl? Ja, nu tog hon på sig filter. All units, we have a priority request from Sarah. They need to look at what the virus is doing inside a quarantine zone on West 22nd. Morning. Top scan. Now entering a contaminated area. Alert. Contamination scan initiated. Boot up scan. Alert. Contamination scan initiated. Är det något där? Och där är det stock. Ja, vad ska vi göra nu då? Upp på stegen. Ja, där är någonting som blinkar. Ett utropstecken. Nu har han ett nytt uppdrag där. Mm.
Upload virus data to cloud. Det är en massa brandsprutare på andra sidan. Se. Det är inte att klättra upp här. Det är för högt. Ner, nej. Ja, här var det steget. Jaha, vi får gå runt. Nu kommer vi få möta dem här. Ska vi smyga så länge som möjligt, ska vi ta dem på håll. What's he doing now? He's going to the jewelry store. Kunde ta ett skott, oh my God. Så vi kunde smyga bort den. It doesn't mean anything. No grown man goes into a jewelry store at 11 a.m. on a Wednesday. He's not the affair type, Alex. Then why the hell are you following him? Hitta över den. Ja. Nej, jag är kvar på andra sidan än. Jag var på en halv minut kvar. Så har jag kört. Nej, varför tar du... Men du är där nere, jag hittade vägen. Du var ju på väg till mig. Här har de stegat upp. Och du kom här och sprang så tänkte jag, ja men då hänger. Jag sa till. Ja, ska jag gå ner och dra igång dem där igen nu då? Okej. Okay. Kanske ska backa om det spånar upp gubbar här. Alert. Contamination scan initiated. Känner du inte igen den där rösten alltså? Contamination scan initiated. Garrus. Ja. Mass effect. Kanske, men han har ju dubbel, som någon dubbel röst i. Vi rensar bort dem i alla fall. Jaha. Jag ska hitta vidare dit ner då. Ja, de hittar vägen. Mm. Och där är det. Thanks for that, agent. Our docs are already putting this data to work. Fanns det grejer? Militära scope. För en pick with you, I tror. Då kliva ner här. Nej. Ja, det var du som sköt, inte vad var.
sikta mig inåt. Ja, men du, nu måste jag nog sen lägga ner det här. Ja, sluta. Ja. Kan man säga vad det är. Undrar om vi ska sticka till, se om vi kan sticka till basen. Ja. Kan inte fast-travla dit. Måste vi gå ner hela vägen. Du var snabb då. Jag har en låda oöppnad här nere. Safe house to meat locker. En låda han tog det. Det är stark var det. Ja, jag sticker dit för att kunna... Telefongrej. Safe house. Tänkte gå dit och rensa lite skräp. Och sen lägga ner. Sälja undan lite. Okej. Det är ett annat safe house där. I hear they found that. It's gonna be okay. We can do this. We know we can. That's not safe, also. Civilian in need. Skulle du inte ha en Kentpool eller hade inte det? Hur gör de fast travel då? Best gear in the city, check it out! Best deals in the city. Ja, X fast travel. Mm.
Nej. Så nu har jag sålt undan lite grann. Nice doing business with you. Ja. Oh, stash.